Carlos caindo, só fica sabe agora. Hur känns det när du har kommit ut härifrån branden? Skönt. Var nära där ett tag va? Ja. Jobbigt att ha gasflaskor över sig kanske? Ja, rätt tunga. Ja. De är farliga också. Här kommer någon. Tre. Längst in. Längst in. Allt är då perfekt. Ja, in där då. Så vart det då uppfyllt? Ja, vad har ni gjort här inne? Jag har hållit på med arbete, så jag skulle ut på det. Men vad är det för arbete? Jag har hållit på att svetsa och svetsa. Sånt. Ja. Alltså svetsen går inte där? Jag vet inte. Jag tror inte det. Nej. Det ser ut som att stå här. Här. Ja. Okej, okay. Ja. Hur mår du nu då? Ja, jag är rädd. Är du rädd? Ja. Du har ingen hosta? Eller? Nej, jag vet inte. Det känns inte så. Nej. Det är kompisar. Ja. Det här var lite nu. Hur känns det? Var det bättre? Ja. Var det jobbigt? Fruktansvärt jobbigt. Är du rädd? Det var traumatiskt. Ja. Upplevelse. Var det du som klantade eller? Nej, det var min kollega. Uh-huh. Som är... Han så coola? Ja. Du straffar sig? Ja, det gör det. Man är inte rädd om saker och ting. Du verkar vara ett glatt offer i alla fall. Mycket glatt. Men dock ett offer. Jag tycker ni har gjort ett bra jobb här faktiskt. Tycker du det? Hur känns det? Jo, jag tror att vi har kontroll på läget. Vi söker igenom de sista avgörande meterna nu om det om någon gästarbete eller någonting kvar. Mm. Ni verkar ha kontroll på läget i alla fall. Ja, det vi vet nu så känns det som att det var det. Vi har släckt branden och söker igenom det sista. Var det någon som inte klarade sig eller? Ja, det kan vi inte, det vet vi inte. Nej. Det var en som såg lite dåligt, men ambulansen har tagit hand om. Det finns några gasflaskor kvar i byggnaden? Det vet vi inte, vi har hittat en inne och två ute, så att vi söker och tittar om det finns kvar. Vad var det för gas då? Ja, det var acetylen och syrgas. Ja. Är det farligt eller? Det är farligt. Har ni känt på dem och kylt dem? Ja, jag har känt på dem, de är kalla. Ja. Det är ingen svara på. Okay. Ja, men vad bra. Vi återkommer med mera information kanske. Vi ska ta en presskonferens sen när vi vet hur läget är om timme ungefär. På brandstation. Ja, det är bra. Tack! Det här är inte bra också. Jag kommer för nära de här idolerna. Här är min tapper rökdykare. Yeah! Hur känns det? Varmt.
Det är en otrolig påfrestning för en rökdykare. Fruktansvärd. Det går åt flera liter vätska under en insats. Kirurgen ska ta ut blindtarmen, va? Ja. Det var en fin liknelse. Har ni sökt av hela byggnaden nu? Jajamän. Inga fler inne. Brinner det fortfarande? Nej. Förresten så kan inte ni svara på dina frågor. Du får prata med räddningsledaren om. Vi rapporterar till honom. Ja. Från TV7 eller vart du är. Det är larm Söderhamn. Då. Ja, rätt till allt. Då vill jag inte säga för mycket. Vill du ha något att dricka kanske? Ja. Det är säkert ordna. Det här var allt från Larm Söderhamn för idag. Tackar för oss. Over and out.